Sedan i onsdags har Portland inte längre någon snabbinsatsstyrka. Hela enheten röstade för att lämna sina frivilliga ämbeten efter att konstapel Corey Budworth åtalats. Styrkan med ett 50-tal poliser var ansvariga för att hantera upplopp, oroligheter och demonstrationer. Eftersom Portland har utsatts för oroligheter och många våldsamma upplopp sedan våren 2020 var den här styrkan mycket aktiv. Medlemmar av det vänsterextrema, anarkistiska, kommunistiska Antifa-nätverket har varit ansvariga för de flesta upploppen och demonstrationerna. Polismyndigheten sade att trots att de inte längre tjänstgör som frivilliga för snabbinsatsstyrkan kommer poliserna att fortsätta med sina ordinarie uppdrag. Detta sker dagen efter att polismannen Budworth åtalades för misshandel av fjärde graden, för påstådd överdriven och olaglig användning av våld under en demonstration som urartade i upplopp i augusti förra året. Portlands polisförbund kallade emellertid åtalet för politiskt drivet och sade i ett uttalande att Budworth har hamnat i korselden av agendadrivna ledare i staden och ett politiserat straffrättsligt system. Nu framförs oro över vad frånvaron av kravallpolisen kommer att innebära för staden. En polisman sa till nyhetsmagasinet Post Millennial: "Nu när kravallenheten inte längre finns har vi ingen aning om vad som kommer att hända. Vi har inte tillräckligt med patruller att kalla in för att hantera stora folkmassor. Vi är bara backup, utan tillgång till den utrustning som kravallpolisen har." Journalisten Andy No, som skrev en bok om Antifa, skriver på Twitter: "Meningen med hela den här insatsstyrkans uppsägning är att det i princip inte kommer att bli något ingripande från Portlands polisen när ett upplopp bryter ut. Så sent som förra veckan flyttade Portlands polisen sitt högkvarter till en hemlig plats på grund av upprepade attacker från upploppsmakare."